Stora Coops lopp, det vinner Thomas Urberg. Han är på väg till vinnarstrecken nu efter att Hickory gjort ett jättebra lopp och vunnit i sin comeback. Grattis! Tack så mycket! Vilken comeback! Ja, det var femstjärnigt tycker jag. Ändå så kom ju helt fel på det där i början. Ja, jag kunde ta det han har backat ner, men jag ville inte störa honom, utan jag kände som bättre att köra framåt. Det var det ju. Ja, det var det. Hade du en känslan att det var så här bra han kunde vara idag? Aldrig därför det blir allvar. Han har ju varit lite för ivrig och lite krånglig innan, men en häst kan inte fungera bättre än vad han har gjort i uppträningen, så jag var såklart väldigt positiv. Men loppen ska köras, så är det. Härligt. Du kör en spännande häst här nu i Bridges kursuttagningen där i Follow Him. Ja, den är Sten väldigt nöjd med. Det är han. Allt utan läget om. Ja, precis. Och så Rustico. Rustico, ja. Säger du om det då? Nej, men han är bra också. Kämpar väldigt bra så där och passar bra på distansen tycker jag. Så att, ja, han kan vara med där framme. Lite tur. Försiktig du. Spår ett och allt. Det är bra hästar, men ja, vi provar. Vi får se. Grattis till det här. Tack så mycket. Thomas Urberg har vunnit Stora Coops lopp. Han har gjort det med Rustico.